Åh, vilka skitungar. Ja. Men våg in i så här. Tack så jättemycket för kaffet. Mycket gott. Mycket bra. Bit han i rumpan, alltså. Bit han i rumpan. Det är liksom bara en brun massa som ligger där. Ja. Ja, där har du fått för dina synder, Margareta. Äkta vattenhund. Han har inget vitt på nosen. Som Nej. Loke har. När är Loke född? 12 februari. Så är det en månad mellan varje?